Det är alltså, det var ingen vinnare med 13 rätt förra veckan. Och var det någon som var nära? Hur kom det sig att det inte blev någon vinnare? Vad var det som hände? Det var ingen som hade alltså, alla korrekta tecken från matchen. Nej, men vad var det som var det någon stor favorit som föll eller vad? Ja, men det var ju vänta nu. Vad var det, Newcastle? Ja, exakt vad det var. Stryktipspodden görs utav gamblingcabbing.se, Sveriges bästa spelstuga. Detta gör vi i samarbete med Stryktipset, ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino. Där får du bara spela om du är över 18 år och känner du att du har lite problem med spel så gå in på stödlinjen.se och få hjälp där. Nu kör vi igång podden! Välkomna tillbaka till Stryktipspodden! Och denna jackpot lördag har jag med mig Simon Dybanidell, Sargon Giganteröja, jag heter Bengt Sonnert. Och vi är ju ruggigt peppade för denna vecka såklart. Det som vi tänkte börja med att ta upp i, det har ju varit stora rubriker här och outrage överallt på sociala medier och så vidare. För att Svenska Spel har infört ganska kraftiga insättningsgränser på sin sida. Och jag tänkte vi börjar där för att det är någonting som är på allas läppar nu och det är ju någonting som kommer påverka såklart även Stryktipset till viss del. Vad tänker vi Dybban spontant här? Det är svårt om man inte har all information om vad som kommer hända och så vidare, men ja, men det är ju så från början det är svårt för en annan att gå ut och prata för mycket om det här, för man fastnar ju liksom mellan spelarkollektivet och Svenska Spel. Sådär. Men generellt så, jag förstår ju Svenska Spels tanke, det här med att man ska värna om spelarna, se till att de inte spelar bort mer pengar än vad de klarar av. Och grundtanken som vi sa innan är ju på något sätt av godo. Alltså de försöker ju gör någonting fint här. Men det som blir lite fel är att det borde varit en förlustgräns istället för en insättningsgräns. Det är väl där jag hamnar. Nu så kommer man inte kunna ta ut sina pengar när man vinner, vilket gör att pengarna kommer ligga kvar på kontot. Istället för att ta ut dem och kanske sätta in en tusenlapp i taget igen, så har man kanske 20-30 tusen där efter någon vinst. Och då vet ju alla förstår ju att det är mycket större chans att de pengarna försvinner än om man sätter in en tusenlapp i taget. Så på det sättet så motverkar det ju faktiskt det som man vill komma åt här. Att folk inte spelar bort sina pengar. Det är lite tvegat det här. Ja, men jag håller med det du säger Dybban här. Jag tycker också att det är ju inte någon unik problem. Det här har ju varit i debatt i många år om hur spelbranschens förändring har skett. Att folk spelar bort mycket pengar. Det har blivit mer lättillgängligt från hemmiljö. Att, det är inte som förr i tiden. Man gick till en butik. Butiken stängde klockan 19.00. Det är ju otroligt kraftfull förändring med digitaliseringen av spelbranschen. Och att vi värnar om folk såklart. Och det är ju Svenska Spels intention. Sen tycker jag att det blir jäkligt lustigt när de utan dialog, utan att förbereda. Det är inte så vanligt att vi upplever det. Jag förstår att många svenskar känner sig kränkta när de gör det på det här tillvägagångssättet, skulle jag vilja säga. Ja, nej, det gick ju väldigt fort och det var ju ganska oförberett för många liksom. Och jag håller med 100% om att en insättningsgräns är inte rätt väg att gå, tycker inte jag. Utan det gör ju helt enkelt att man spelar på Stryktipset, man spelar på oddset och så vidare. Jag kommer inte ha möjligheten att ta ut pengar på samma sätt. Utan då kommer jag vilja bygga mitt konto, ha mitt konto så att det inte kommer någon risk om man inte kan sätta in, om man har vissa gränser. Och så är det nog för många. Så att
den biten. Sen den här grundtanken, vi kan ju, det är många som är arga överhuvudtaget att man blir limiterad och inte får sätta in, har någon slags förlustgränser, har någon slags gränser på ett konto. Det är ju mer en moralisk, politisk, någon slags annan fråga som egentligen inte hör till här. Om man, många kanske är väldigt liberala och tycker att man ska göra precis vad man vill för sina pengar, medans vi har spellagar, vi har även som ett privat bolag som Svenska Spel har ju rätt att sätta sina egna gränser på det här såklart. Och försöka enligt spellagar skydda folk från att förlora väldigt stora belopp som har varit problem tidigare innan regleringen kom och så vidare och så vidare. Sen så är det många som reagerar på att de här insättningsgränserna är ganska låga framförallt. Och där får vi ju se. Där får vi ju se hur det blir när folk, för det finns ju massa sätt att överklaga det här på. Och det kanske kommer att ändras. Det här har ju bara varit någon dag eller två innan folk har satt de här gränserna. Förhoppningsvis så kommer ju folk kunna få vettiga gränser individuellt om man överklagar, om man pratar med Svenska Spel, har dialog. Det är ju någonting som är en annan sak. För det är ju inte bra om man har alldeles för låga gränser, så man inte har möjlighet att spela till stryktigt varje lördag. Man inte har möjlighet att spela på oddset på samma sätt. Och just att man måste binda upp alla pengar. Man kan inte ta ut pengar på samma sätt som man har kunnat tidigare. Och det är ju väldigt, väldigt dåligt för en spelare som skulle kunna vara på gränsen till problemspelare. Att inte kunna ha möjlighet att ta ut på samma sätt är ju jättedåligt för dem. Så att jag hoppas verkligen på att det blir en bättre dialog. Vi får mer information och att... helt enkelt. Ja, men att de ändrar insättningsgräns till förlustgräns. Ja, jag håller med. Jag håller med. Ett väldigt, en väldigt fin... Jag håller med 100% där. Att det är så, om det handlar fullt ut om att värna om alla så att säga, så borde ju allt vara relaterat till förlust liksom och inte insättningsgräns liksom. Det är... Och just att kunna ha liksom rimliga gränser på det här också och inte liksom strypa det helt att man kan förlora. Det var ju vissa som har extremt låga, men det är just det där att det kanske ändras då med överklagningar och dialoger och så vidare och så vidare. Så vi får se vart det landar helt enkelt innan man totalt liksom går ut på gatorna här liksom. Men det var den biten. Jag tänkte det är ändå någonting som var på allas läppar. De allra flesta är ju inte påverkade av det heller. De allra flesta som lämnar in sig stryktips på helgerna och så vidare blir ju inte så påverkade alls, utan de kan ju fortfarande spela vidare och kanske inte märker av det här ens. Men för oss som spelar som spelar väldigt intensivt, jobbar med spel på olika sätt, vi lever ju i det här, så att det är därför vi även ville ta upp det. Med det sagt, är vi nöjda där? Så hoppar vi på stryktipset och hoppas att vi klarar av gränsen nu på lördag. Ja, precis. men vi kör kupongen. Match nummer 1, ja. Match nummer 13. Vi börjar med det var ingen vinnare med 13 rätt förra veckan. Och var det någon som var nära? Hur kom det sig att det inte blev någon vinnare? Vad var det som hände? Det var ingen som hade alla korrekta tecken från match. Nej, men vad var det som var det någon stor favorit som föll eller vad? Ja, men det var ju vänta nu. Vad var det, Newcastle? Ja, exakt vad det var. Det var den, ja. Just det, 12 rätters kupongen var det. Det var det du ville komma in på. Det var det du ville komma in på. Det var det som hände. Men jag tyckte det var intressant för att återigen det här med kraften från sociala kanaler. Newcastle vart totalt sågade av media och massa inlägg om de nya ägarna. Och man hällde liksom lite fritösolja på dem, va? Men jag satt tillbaka lutad och lugn och tänkte så här. Jag tänkte så här. Vad fan, det är fucking FA-cupen. Vad fan, vem fan bryr sig? Fokus är på ligan liksom. Fokus är fullt ut på ligan liksom. Det är ju,
Vad fan, nu kommer ju Chris Wood in rakt in på topp och ska sänka varenda lag, va? Chris Wood. Vad hände med Coutinho? Vad hände med Oba och de här gubbarna? Coutinho fattar man ju att vi drog dött när Stevie Gerrard tog över Villa, va? Det fattar man ju att de liksom har en, någon slags relation där, va? Men du, giganten, Newcastle är med på kupongen, så du kommer få snacka Newcastle sen. Ja, för fan alltså, jag längtar dit. Vilket odds. Ja, det har rasat, ja. Vi ser det, Precis, det var startoddsen som var... Vi börjar med Aston Villa, Man United. Det är alltså andra mötet på en vecka. De möttes i kuppen där United vann efter en tveksam match ändå med 1-0. Oj. Ja, det var ju otroligt att de lyckades hålla nollan United alltså. Villa skapade väldigt, väldigt mycket där ett tag. Ja, fast var det inte bara två också. Stycken, var det inte bara en fruktansvärt dålig fotbollsmatch? Jag kollade, jag jämförde lite, nu är det cup och cup, men Spurs-Chelsea igår, det var en riktigt bra fotbollsmatch. Det var en helt annan nivå. Nu är det här, kanske olika nivåer på lagen också. Men den här Man United-Villa-matchen var ju hemsk att se på. Ja, men det jag vill säga, som man nu får liksom kasta in handduken. United, det kommer inte bli ordning i år. Utan de kommer se ut som de gör. Det finns inte material. Eller... alltså fruktansvärt att se ett lag... lag som United av den digniteten... helt enkelt se ut på det här sättet och dessutom över väldigt lång tid, alltså rekryterade spelare alltså utan hjärta, utan moral, blandat med talanger som må vara talanger som man fasar in i den absolut svåraste miljön att etablera sig i, och tvingar nästan individerna att utifrån förväntningarna på talang, här ska man nog minsann slå igenom. Jag blir bara mörkrädd alltså. Jag fattar inte hur ett lag kan missköta så fruktansvärt som United. Alltså vi pratar poäng, tar de vinner matcher ibland och men det är ju hur det ser ut alltså. Det ser fruktansvärt ut alltså. Såg ni vad deppig Rashford var? Han var som en ledsen hundvalpen. Ja. Och sen när han blev utbytt så såg det ut som de låg under med 4-0. Då ledde de 1-0. Han var så ledsen. Ja. Helt. Alltså det är ju jättekonstiga situationer med och sen ska jag vara ärlig. Jag vet inte tanken med att få in den här Rangnick. Jag har inte riktigt fattat vad han ska göra riktigt. Alltså nu coachar han dem. Jag tror att de väntar in på någon tränare till nästa säsong eller? Ja, det verkar ju så. För det här har de ju, hur många tränare har de inte omsatt sedan Moyes tog över efter Fergie liksom. Det är också cirkus. Och framförallt, var är alla de här från den här stora eran? De är bra på att snacka bakom kulisserna, de här alla. Men, alla är med på Sky Sports liksom. Ja, precis. Och kommenterar. Alla är med på Sky Sport, ja. De sitter där och göttar sig och sågar sitt kära lag. Men vart är alla de här Roy Keane, Scholes? Varför liksom... Varför ställer inte de upp och tar tag i det här liksom? Precis. Jag håller med. Nej, men det jag lite funderar på, det är vad är det som är så liksom giftigt? Vad är det som är, vad är problemet liksom i sånt här lag, de här spelarna? Så här ska det aldrig kunna se ut liksom i ett med den här truppen. Ja, det håller inte jag med riktigt, Benga. Jag gör inte det. Utan det är väl vad man har trott liksom att truppen ska vara bättre än vad den är, men går man in lite djupare så är det för dåliga fotbollsspelare. Det är ju inget konstigt liksom. Det är ju fakta bara, va. Man hämtar. Pogba är väl inte jättedålig liksom, till exempel, egentligen. Han har ju varit oduglig. Jo, men jag år. Säger ju det är det jag menar. Men att, nej, men han är av, fast det är ju United han har varit oduglig. Att kliva in i landslaget med ett Frankrike med världsspelare runt omkring sig och göra några bra matcher mot mediokra nationer, det är väl inget liksom att
att han får 8 sekunder med bollen emot Liechtenstein eller mot Sverige. Det är väl inget konstigt. Men fast han har ju haft glimtar även alltså, där han har varit på den här nivån. Och alltså, vi vet att Pogba någonting har en nivå som är hög, det har vi sett, absolut. Men det är ju jämnheten. De stora, stora stjärnorna, de är ju bra även när de är dåliga, vill jag säga. Liksom, de gör alltid... alltså ärligt talat, sen Pogba kom till United, han har ju bara varit ledsen alltså. Han är ju helt vilse alltså. Alltså, och det är inte bara på grund av omgivningen, utan jag menar hans jävla crossbollar som far och flänger uppe på läktaren från helt så här meningslösa crossbollar att slå också. Hur många sådana gör inte gubben? Han är ju helt vilsen alltså. Jag tycker ändå det är ganska talande att McTominay är stora stjärnan i laget. Jag säger det, Dybban. Nej, men det är ju någonting i med den här klubben som gör just nu att de får i stort sett alla spelare att underprestera. Ingen spelar liksom på toppen av sin nivå. Kolla på Sancho som kom in från Dortmund. Liksom. Han var väldigt, väldigt kall mot vad han gjorde i Tyskland. Du har Jesse Lingard som gjorde total succé i West Ham i fjol när han fick lite chansen där. Nu är han tillbaka liksom, på bänken, får hoppa in lite. Van de Beek, vad hände med honom? Liksom, Van de Beek, helt iskall, får inte ens spela från start i cuperna längre. Liksom. Nej, det är helt allting. Inte. Alltså. Och vad kostar han? Men Lingard då? Vad är det för gubbe liksom, 29 år gammal? Vad är det som gör att man... Vill man inte spela fotboll eller vad fan är det frågan om? Alltså? Hur kan man ens gå tillbaka till något som är tvärkört? Liksom, alltså? Han kanske ville gå, men fick inte. Men ljuset i mörkret då? Ja. Anton Elanga, va? Ja. Det är framtiden för United kanske, eller? Ja, han kom in nu senast mot Villa och skapade... Gör inte sån här Rashford igen. Gör inte någon sån här Greenwood igen. Nu är det en talang till som plockas upp. Fine, han har varit fin, det lilla vi har sett utav honom. Men han har många, många kliv såklart att det är så. Men det är kul bara. Det måste man ändå säga. Ja, det är klart. Vi har en svensk forward i världens... Ett av världens största liksom, varumärken. Det är häftigt där. Jag tycker också det är häftigt. Men det kan ju också bara bli en ny sån här... vad heter han? I Bojan Djordjic kan det ju bli. Ja, nej, han har ju gått långt redan. Han har ju gått... redan förbi Bojan. Jag spela en del i den här åldern i... Bojan är ju en av få som fick årets ungdomsspelare, liksom. Vad fan det var liksom. Men jag tror att Elanga har en ljus framtid. Sen är ju frågan hur hög nivå han kommer upp i liksom. Alltså, är han på den här nivån för att vara med topp 4 lagen? Kan han bli en sån forward av den digniteten? Det är lite för tidigt och jag tycker att han har ju visat än så länge det lilla. Ja, det ska bli spännande att följa Elanga, helt klart. Men med det sagt då, nu, vi fastnar alltid på roliga diskussioner, men jag är ju inne på att Villa har väldigt goda chanser. Jag ser liksom inte de här... jag hade ju spelat United här mot Villa på hemmaplan. Jag trodde att de skulle göra en bättre match. De lyckades ju vinna nu, men nu på bortaplan jag tror att Villa kommer kanske göra en ännu bättre insats. Jag tyckte inte Villa gjorde någon bra match heller mot United, även om de absolut, som Dybban sa, förtjänar en poäng och förtjänar göra mål. Så jag tror att det kommer bli ännu mer Villa i den här matchen. Ings hade väl 2 bortdömda på offside, men det framförallt ett var på VAR, var väldigt... Det var rätt, men det var ändå tveksamt. Jag vet inte. Jag är av den sidan som tycker det är fel att plocka bort den typen av mål. Jag tycker att det blir för... Hur många steg bakåt ska man gå liksom? Och hur snurrigt blir inte hela sporten när man håller på och för sådana här marginella? Har huvuddomaren så att säga missat om det inte är något väldigt uppenbart? Mm. Vilket jag inte anser att den jag fattade vad han dömde bort för. Det var ju han dömde bort för någon knuff eller någonting, men han dömde bort för den här blocken. Jag tyckte att han handsade in den, att det var med handen han fick in den. Jag trodde att det var för offside, att för han stod exakt, det var ju 3 olika grejer. Det var flera incidenter. Jag såg noga när han gick ut på varrutan och sen
kalla till sig. Det är också en grej jag har något emot. Hur han kallar till sig huvudkaptenerna. Och sen så beskriver han med näven hur, så gjorde han så här två gånger liksom. Mm-hmm. Och det var ju uppenbart att han menade den obstruktionen på Cavani då, när Cavani kommer löpande. Mm. Och då menar jag, då kan man ju gå bakåt till vad fan som helst liksom. Mm. Jag tycker just den bedömningen, och jag tror också att det var ett sätt att slippa diskutera de andra VAR-situationerna som ni ja. Säger då, som var också hårfina. Ja, exakt. Nej, men, så att, men ja. Hur som helst så tyckte jag liksom Wille var minst lika bra, och det var ju jag tror att det är, jag vill ha med, jag vet inte, vad tror ni att det kommer sluta på sträcken här, och vad ja, sträcken vet jag inte, men det som man ska diskutera lite här är ju att, för det första, Villas avbräck inför den här matchen är ju tyngre än, även om då Dybban nämnde att Scott McTominay är deras stora stjärna nu. Han är avstängd. Luke Shaw är avstängd. Men jag ser inte de avbräcken. Det finns ersättare som är minst lika bra i detta problematiska United då. Till skillnad mot John McKean. Det är ingen man ersätter, om jag säger så, Dybban. Nej, du. Men det skulle vara inte ens Coutinho, inte ens Coutinho ersätter John McKean. Mm. Där tycker jag ändå det är stort avbräck, Wenger. Absolut. Plus att Ronaldo bör vara tillbaka. Så att nu ser jag preliminärt att det är Maguire tillbaka ihop med Varane. Vad det också betyder vet man ju inte riktigt, men det är lite, jag tycker det, alltså skillnaden inför det mötet och det här är att det är ett lite just starkare United, skulle jag vilja säga. Sen blir det ju kul med Coutinho såklart tillbaka i Premier League. Mm. Men det är ju en Coutinho som är, ja, i botten självförtroendemässigt. Han har ju blivit helt lynchad under de här åren i Barcelona, från att vara en världsartist liksom. Nej, men är det fågel eller fisk här? Är det liksom, är det gubben eller? Ja. Det som är liksom lite med United, som du brukar säga också, Sagge, det är liksom att när det är nästan bra för United att inte vara favoriter. Då kommer ju knappt vara favoriter här. Det blir en slags nollboll så vidare liksom. Och när United inte har den pressen på sig, då gör de nästan, då kan de liksom spela lite försvarsspel, och sen är de ju ganska bra på kontra generellt sett. Det är ju ett sånt de matcherna de har varit bäst i är när de har sluppit haft boll. Jag går in och kollar. Jag gör lite som gubbar i kiosken och kollar tabellen och ser att Aston Villa har 7 vinster, 1 kryss och 11 torsk på 19 matcher. Ja, ah, det är perfekt. 1 kryss. Vi kan köra gubben. Vi kan köra gubben. Nu hoppar vi till match nummer 2, Burnley Leicester. Jaha, Burnley Leicester. Jag tycker är det utan Chris Wood nu då? Ja, Chris Wood ska spela. Han ska spela den här aftonen, men inte där. Nej, men alltså Burnley, det är inget lag som... Jag tycker att Leicester är väldigt upp och ner. De har en hög högsta nivå och kan egentligen göra bra matcher mot de flesta lagen. Men här tror jag, för det första, det är sån här match man bör följa oddsutvecklingen och sträcken här. Men skulle Leicester bli för mycket sträckade här, vilket jag tror att många kommer att sträcka Leicester här, så jag vill ha med alla tecken egentligen, men jag vet att ni bygger en 192. Alltså vilken jäkla skadelista de har ändå i Leicester. Jag måste nämna Leicester, vilka som inte är med här. För det första är Amartey, Iheanacho, Ndidi, Mendy är ju iväg på afrikanska. Mm. Sen är Wardy skadad. Pereira, Fofana, Justin, Evans, Thomas. Ja, det är liksom Bertrand. Det är en jädra massa gubbar borta alltså. Ja, och sen är det tveksamt, står det här på Kastanj, Syönsö, Dubsbrohål och Daka. Mm. Men med det sagt, så kollar man på den troliga elvan, så ser den faktiskt inte jättedålig ut heller. Nej, men det är det jag menar lite också, att elvan är inte katastrof, och de är kapabla, men precis på samma sätt som de kan gå ut och göra en bra match, så tror jag även att Burnley har minst lika goda chanser att skrälla en sån här match. Alltså, Burnley, vad ska jag säga? Det är ju inte mycket för världen, men
Men de har ett lag som håller ihop och de är svåra att vinna mot liksom. Mm. Och de har, nu har ju de med en del avbräck. Men nej, alltså Leicester får ju inte bli för stor favorit, så säger jag, för att man ska dra från höger, va. Det är bortamatch också, det är ingen... Nej, Premier League är tufft alltså. Ja. Ja, men de har ju väl gjort en hel del okej matcher hemma. Vet du, West Ham var här nyss. 0-0, helt jämnt match. Mm. Så nej, jag... Men du, han Chris Wood som vi hämtade, är inte det jävligt märkligt också att man låter honom bli, alltså, han, alltså en, det är ju en ren konkurrens. Ja, alltså, ja, alltså, jättekonstigt. Alltså. Man säger, det är en sak att sälja till City eller United eller vad som helst. Men de har ingen val, det var en klausul, va? Jaha, var en utköpsklausul? 25 miljoner pund, lugnt och fint. Oj. Så det där är lite som att sno liksom, du vet, man spelar Monopol eller någonting, så liksom gör man någon slags trade för att slakta någon annan liksom. Ja. För det är ju verkligen så också att det handlar kanske nu om fyra lag. Alltså det är ju ett glapp nu alltså, och just att det kan bli helt avgörande. Mm. Det vore häftigt om Chris Wood sista omgången bara smäcker rädda oss och Burnley fick ta den nedslutningsplatsen. Det hade varit häftigt alltså. Jävlar. Men det kan ju, från att alltså, vara älskad. Ja, men exakt. Alltså det är det jag är förvånad för. Okej, utköpsklausul och hela grejen. Men just när det blir så här och att det blir en risk att han slaktar sitt egna där laget liksom. Mm. Att han gör det. Att pengarna kan styra så mycket. Att han inte gör det. Hade han gjort det efter säsongen hade det inte varit något problem. Men han gör det mitt uppe i säsongen mot en konkurrent. Ja. Han blir ju inte liksom den mest populära. Han får inga stående ovationer på, vad heter det, Turf Moor eller vad fan som heter arenan. men jag tror ju att Leicester kommer bli översträckade här. De blir nästan alltid där mot Isabel. Ja, men jag tror med det. Mm. Jag är det blir över 50% på Leicester här säkert. Mm. Ja, ska vi köra ett kryss då, tror jag. Ja, jag tycker det. Vi får se vart det landar. Jag var bara lite så här, jag tyckte det var lite häftigt. Men just det där när även om elvan ser okej ut ibland, när det är stora skadeproblem, så betyder det att det kan vara slitna spelare som är tvungna att spela. Man har inget att stoppa in heller framförallt. Nej, men de har inget att stoppa in heller, precis. Nej. Så att det behöver det, ofta är det så, även om starten ser bra ut, när ett lag har stora skadeproblem så kommer inte prestationen vara som man tror att det ska vara riktigt heller. Så att, ja, vi kör ett gus och fundera lite där i alla fall. Mm. Vi får väl se vad det blir för elver och så vidare. 16.00, vi kommer ju följa upp det här på streamen på lördag såklart, med alla skador och så vidare och så vidare. Match nummer 3, Wolverhampton Southampton. Där hade du en riktig bomb i veckan här, Bengan, på Southampton hemma mot Brentford. Mm. Där ryggade jag faktiskt. Det tyckte jag lät jättefint. Den var fin faktiskt. Ruskig fin bomb alltså, verkligen. Ja. Verkligen. Men detta Wolves. Hur stor överraskning är det? Jag tycker att egentligen, man är inte så överraskad. Jag sa tidigt den här nya tränaren, portugisen. Och nu kanske vi ska vara överens om en sak, att det måste ju vara extremt frustrerande att varje match ser likadan ut. Varenda match de spelar står och tickar 0-0 liksom. Men också imponerande att ett lag kan få till en sån matchbild emot alla lag liksom. Det är som att de har en skicklighet i att diktera, men saknar ju såklart en spets. Jimenez har väl inte riktigt levt upp efter skadan, den här huvudskadan han hade, men titta här på de senaste matcherna, så de släpper in en förlust har de, och det var mot City på något jävla skumt sätt. De spelar med en man mindre. Var det en straff de fick emot, eller? Den förlusten mot City 1-0. Ja, det var det ju, en tveksam straff var det också. Ja, precis. Och därefter alltså noll insläppta mål. Jag vet inte. Men samtidigt tycker jag väl att när man har sett dem spela många av de här matcherna, så har det inte fullt ut varit de har inte dominerat samtliga matcher. Det har varit jämna tillställningar. Mm. Nu även mot Sheffield United i FA-cupen slutade visserligen 3-0, men det var en mycket jämnare match än resultatet. Och nu när Wolves blir så här nerspelade, som är min känsla,
och möter då ett Southampton som verkligen är på gång alltså. Det är en jämn match, den kan gå hur som helst, men jag drar här från att kliva ettan alltså. Just för att den är 50% spikkrysset kanske. Ja, det var det jag var inne på lite just. Vi har ju 192 rader här. Då är det ju faktiskt ett väldigt spännande spikkryss, för det här kommer ju som vanligt ticka 0-0. Precis. Ja, det är nog jättebra tanke med spikkryss. Det man kan säga om Saints då är väl att ja, som vi sa, de har ju gjort det ganska, bra nu på slutet. Och en jätteinsats mot jättefin insats mot Brentford, trots att de hade 120 minuter i benen, så ja, körde de i princip över Brentford där. Nu är inte Brentford kanske något största testet. Ja, men det är starkt ändå. Det är Premier League och, ja. Och det jag tycker Saints har i sitt arsenal är ju, till skillnad mot många andra Premier League-lag, det är att den här Hasenhüttl, de attackerar. De gör inte, det är inga 0-0, utan de attackerar, och jag gillar den fotbollen, för det är det handlar om liksom. Ska man att ha en egen identitet där man skiter i vilka det är, man gör två mål och tre mål i var och varannan match liksom. Vart är vi osäkra på spikkrysset här när du säger sådär, men... Ja, jo. Ja, men jag vill lyfta upp kryss tvåan lite här alltså. Men det är inget fel på en 192-raders, menar jag. Tänker på mindre system så måste man lite mer. Absolut. Sen är det ju så att man ska ha med sig, det är svårt att vinna borta, så krysset tycker jag ligger väldigt bra i hans. Det är inte så att de möter ett lag som står stilla och tittar heller, utan det är ett fint lag de möter. Det här är en fin, det är en fin Premier League match helt enkelt. Ja, det blir kul att se faktiskt. Och som ni sa, så Wolves får ju, det spelar ingen roll vilka de möter, de får ju matcherna dit de vill ändå. Det står och tickar liksom. Det blir 1-0 till något lag, 1-1 och så vidare. Så att ja, vi spikar krysset där. Och vi kan ju bara kommentera då att det fortfarande är lite skador i Saints på ytterbackarna. Annars så ser det väl bra ut. Ja, forwarden måste vi nämna också. Bra, ja, men ja, precis. Men han verkar vara tveksam. Ja, okej, han är tveksam idag, eller till helgen. Det står doubtful. Ja, men det kan vara så. Det kan vara så. Det sliter ju alltså. Han sprang ju sönder mattan i 90 minuter här nu. Men fin forward som har fått lite genombrott i Premier League, tycker jag. Ja. Precis. Verkligen. Nu äntligen match med 4, Newcastle Watford. Här har vi bombernas bomb. Inget om, bara ta oss på en resa, giganten, nu. Ja, men det här idag, om 12 rätters misslyckades förra veckan, så har vi en 12 rätters idag, så kan man säga, till helgen, va. Det här är något som giganten kan bjuda på, va. Här finns ingenting som kommer att stoppa Magpies från 3 poäng. Jag tror den här matchen också. Nu börjar ju alltså andra halvan för de flesta lagen. Jag vill ha tillbaka Ashley Dybban. Då var giganten mer balanserad vad gäller Newcastle. Ja, det stämmer. Jag är så jädra peppad nu. Ja, jag är så jävla, alltså det är säkert, ni fattar inte hur många år. Alltså det var så pass att man de hade bara en liten glugg kvar av intresse med den här jävla Ashley i alla jävla åren. Det var inte kul till slut. Jag kände att nej, jag måste för min egen skull och för min hälsa skull fasa ut mig ur det här galna hysterin som ung. Men när det här hände, då väcktes något i mig. Och vi har lidit så länge, fansen. Vi har suttit och lidit år in, år ut. Varit nere i Championship med denna fina, anrika klubba. Och det är ju inte bara från ingenstans heller, utan jag har ju märkt atmosfären i staden, och nu kom det en liten turn där med Cambridge-matchen, lite onödigt, men samtidigt, det är inte i år vi ska vinna FA-cupen eller någon annan titel, utan det enda som Newcastles uppgift är för att erövra England och Europa så småningom, det är att säkerställa utan några tvivel kontraktet. Och då är det faktiskt denna match som är helt, det här är på riktigt alltså. För vi går in i 20:e rundan och 18 matcher kvar och en förlust här. Jag är inte säker på att det räcker att värva normalt då, utan då måste vi hämta in Messi och grejer om vi ska göra grejer annars. Så den här matchen är...
med lite tur också, om Burnley inte skulle vinna, så faktiskt kommer vi för första gången vara ovanför strecket vid seger. Det är bara spika, alltså det finns noll chans att Watford kommer att klara av att göra något på St. James Park. Det finns noll chans, kan jag säga. Det spelar ingen roll hur det ser ut heller, om det är sportsligt eller om det är den domaren som dömer. Han kommer inte våga pipa i det där. Varummet kommer inte våga andas ens. Jag har faktiskt matchen Watford Newcastle är ett färskt minne, fast att han spelades i september. Minns ni den? Det blev 1-1, men Newcastle var mycket, mycket bättre. Det var total slakt alltså. Det här är nästan en sån där, jag håller med om allting här faktiskt. Det är många som kanske, jag tror att det är många som har, ja men vi har den där cupmatchen i minne. Vi har även, ja men hela hösten här där Newcastle har varit kalla liksom. Men det är faktiskt så att de ser bättre ut tycker jag än innan på olika sätt. Och det här är bra läge att möta Watford också, som inte alls ser, de har väldigt mycket gubbar borta och ser inte alls så starka ut heller tycker jag inte. Så visst, du snackar om oddset där lite. Jag tror att det kan vara riktigt fint spel på oddset. Det låter sjukt, men runt 2.10 här, 2.05-2.10 på Newcastle tror jag kan vara riktigt fint alltså. Ja, det är utan tvivel. Det här är det jag säger till er. Alltså, det är en 12-rätters. Det spelar ingen roll. Alltså, det här 50 000 på läktaren. Alltså, ni fattar inte. Glöm den här Cambridge-matchen. Det är inte samma drivkraft. Även fast FA-cupen är. Newcastle som klubb just nu, vart vi befinner oss. Det är klart att vi inte ska gömma oss från en sån förlust. Va? Men det beror på att Eddie Howe, spelarna, truppen, de är helt all in på ligan nu. Vad fint det är att se Wood högst upp där. De har 7 raka förluster här också. Det kan jag säga, han gör mål. Wood gör mål alltså. Bara ni får line-up, sen är Wood från start. Det är bara in och spela Wood gör mål. Wood målskytt. 7 raka förluster på Watford också. Och det ser ju inte bättre. Truppläget ser ju inte speciellt mycket bättre ut heller. Men det här känns faktiskt jävligt spännande. Förlåt svordomarna. Går vi till match nummer 5. Norwich Everton. Ja, det är inte mycket att lyfta när det gäller Norwich. Jag hade faktiskt lite... De spelar ju så sent som igår då, borta mot West Ham. Och det visar ju än en gång att det inte är någon walk in the park för de lagen på övre halvan. Norwich gjorde en gedigen insats, men de är ett nummer för lite helt enkelt. De räcker inte till. De hade med lite flyt kunnat rädda en poäng igår. Men totalt sett rättvist med en förlust. Och det här laget ger jag tyvärr inte mycket för. Men de har hemma här mot ett Everton, ett krisande Everton och hemmaplan, svår match, svårt att bedöma så här beroende på om Everton, hur bra deras lineup kommer vara här inför helgen. Jag vill ju tro att Benitez inte har tappat bort det helt utan att han kan få ordning på det och är det oddsmässigt värde så är det klart att man är sugen på Everton här, men svår match. Exakt. Jag har ju sett Norwich göra ett par okej matcher på hemmaplanen då under säsongen. Och tagit ett par bra pinnar här. Frågan är hur högt Everton kommer sträckas. Jag tror att Norwich kommer bli understräckade resten av säsongen här. Känns det som. Ingen gillar Norwich. Nej, men så är det ju. Och det är ju inte av någon slump heller, utan de helt enkelt från match till match, alltså det ser inte bra ut. Alltså det är spelare som, jag menar nu när inte ens Pukki orkar leverera, tittar man på de här som är runt omkring, det är ju helt enkelt för många för dåliga för den här nivån. Ja, men säg att Everton landar. Jag ska titta här nu i min spåflaska här och jag ser att Everton landar på 58%. Vad säger ni då? 58. Ja, jag tror det blir mer nästan alltså. Tror inte jag. Ja, det kan bli mer. Du tror det blir mer. Nej, det blir nog 58 kanske precis. Ja, men jag säger så här, är det 58 plus då måste man nog sträcka.
För att det är ingen, det är inte bara att åka och hämta ändå tre pinnar hur som helst. Ja, men jag hade hoppats... Ja, precis, det är svårt så här tidigt såklart liksom, men ja. Jag vet ju inte status på Everton-spelarna fullt ut här. Det är någon som... Ja, alltså de får ju bättre och bättre truppläge här nu. Men, ja, så är det ju. Rika Lisen är fortfarande... Säkert, Mina är borta i Våby på afrikanska och Calvert-Lewin antagligen med. Men det är mycket bättre truppläge än vad det varit innan i alla fall för Everton. Mm. Ja, nej, precis. Jag börjar liksom få upp hoppet lite för Everton. Men det jag såg, det jag sett och såg igår utav Norwich. Nej, det är bara raka vägen ner. De är en poäng efter Burnley Newcastle, men de är för dåliga. Det måste hända extremt mycket där. Det är möjligt att det kan vända alltså, på något sätt, men det är riktigt jäkla illa. Jag tänker liksom 8 gjorda mål på 20 matcher. Har det skett? Ja, man ser mål på 6 matcher, va? Det är klubbrekord. 6 raka utan mål. Ja. Det är helt utlöst. Jag tycker lite så här, undrar om Daniel, om Fark, om han kände att det var skönt att han fick gå, eller om han känner att han hade nog inte gjort det sämre, va? Det hade inte kunnat han gick vid Krasnodar nu, så jag, Fark. Oj. Ja, okej, coolt. Ja, men jag är inne, antingen så går man på det tidigare och bara spikar Everton, eller så tar man med krysset i alla fall, tänker jag. Ja, så tänker väl jag med så här tidigt. Kryss 2 eller spik 2. Vi kör en, kan köra en kryss 2. Och sen kör vi match med 6. Huddersfield Swansea. Championship, äntligen! Ja. Äntligen. Och då börjar man direkt här. Kolla liksom, alltså oddsen. Kolla oddsen. Här kan vi vara överens nu, Bengan, att de här jävla dropparna till höger och vänster när det är matchdag, de får man ju också blunda för. För det blir ju tvärtom i den här ligan. Aldrig varit med om något liknande. Alltså, det är ju helt... Fan, det rasar och det andra sidan vinner och... Ja, jag det är det som är skärmen, säger jag. Jag älskar det här. Ja, jag har lärt mig att titta på just de bitarna och känner att jag behärskar när man ska välja att gå stenhårt på en dropp och när man inte ska bli lurad. Va? Jag har lärt mig det där. Jag har kommit närmare, känner jag. Det här är ett kul match, för vi har alltid snackat om Huddersfield som Championships Barcelona, stort bollinnehav och så vidare. Men nu är det ju nästan så att Swansea tagit över den rollen lite grann. Ja, och är Wales Barcelona. Så ja, det, men det de spelar en sån fotboll. Ja, men två lag med rätt lika spelidéer på något sätt. Skiljer inte så mycket på lagen heller. Och det ser man ju på oddsen här. Två helt jämna odds och allting. Men... Så det är bara frågan hur sträcken landar. Men med tanke på tabellen här nu och Huddersfield fina form, så lutar det mot att ettan kommer att bli översträckad. Det verkar som det är. Men de har varit, alltså jag vet inte, i en ganska, det känns som att i en ganska dålig championship där lag som QPR och Huddersfield ligger där uppe. Känns som att det kanske är en årgång i championship som är klart mycket sämre än vad de varit tidigare liksom. När man ser de lagen där uppe liksom. Men Swansea är väl Bengans. Bengan älskar ju Swansea. Han är ju, de är väl bättre än tabellen säger. Eller vad säger du? Ja, men jag tycker att de har varit. Sen så jag skulle bara besvara gigantens fruktansvärda snack här om QPR och så vidare först bara. Men för att det här stämmer ju absolut inte liksom, att det är fina lag uppe i toppen här med Bournemouth och West Bromwich, Blackburn och så vidare och så vidare. Sen att vi har lite uppstickare, att Huddersfield har lyckats tura sig in sig där efter QPR. Ja, det händer sånt, men så är det i alla sporter. Det kommer alltid någon liten smygskräll som har lite medflyt liksom. QPR däremot, det är ju kvalplats färdigt nu nästan liksom. En match mindre spelad och vi går upp på 3-4 poäng ifrån direktuppflyttning vid vinst där. Så nej, men det är bara att hämta. Angående sponsor då. nej, men jag tänker väl att den här matchen också är en sån där match som tickar liksom. Vad säger ni om det? Jag ser direkt, nu är ju strecken precis, det är precis utkomna hela den här kupongen då, så strecken är ju som strecken är. Men intressant ändå med startoddsen liksom. 2-2-0-9 på Huddersfield som är 2-70 nu liksom.
Ja, det måste ju ha hänt någonting. Jag tänker att det är någonting som skaver i Huddersfield. Har det kommit något covid-utbrott? Ja, det känns ju som att det är någonting. För jag tänker också att de ska inte stå... Det ska ju inte vara jämna odds här. Nej, jag tycker inte i heller normala det fall, utan det måste vara någonting i känns som det, alltså. För ser det ut så här, då finns det ju bara två streck att ta med. Liksom, alltså, om det ska vara en pure nollboll. Det är ju kryss två. Alltså, en 51-procentare, 2,70. Mm. Det går ju liksom inte, va? Nej. Sen får man, men här är det ju så här att man får liksom ta... raden som vi bygger nu med en nypa salt, va? För det är svårt att göra raden så här på torsdagen dessa tider med allt med vad det innebär, hårt schema, corona, skador och så vidare, så att på lördag är det ju alltid lika mums och sätta sig och jobba med det här när man har all info. Men det är ju inte fel med en early rod, det behöver inte vara fel. Nej, men det är ju faktiskt fascinerande det här med oddsen. Jag försökte komma in och kolla, hittade inte riktigt den här skadeinfot i den här matchen. Så att, men det kan ju vara, det kan absolut vara så att det är något allvarligt. Men ska vi göra så, vad fan gör vi då? Ska vi bara spika krysset och gå vidare? Ja, det kan nästan att man ska spela 0-0 den här matchen. Den tickar, vi säger att matchen tickar. Nej, men för att trots det här, men absolut, Swansea har gjort ett par fina insatser. Det är väl inte så att jag höjer dem till någon slags topplag eller någonting, men det ska ju ändå vara, man tycker ändå att Hudd ska vara favorit på hemmaplan. Det är väl ingen snack om saker, men ja, det kanske är någonting där. Man får grotta lite vad det är som har hänt. Det måste ha hänt någonting här nyligen, för jag menar, oddset släpptes väl här. Ja, 2,09 är ju för lågt för Hudd om det skulle vara ordinarie lag, känner jag. Liksom. Men 2,70 känns ju för högt, så sanningen borde ju vara någonstans mitt emellan, tycker man. Ja. Match nummer 7. Derby, Sheffield United. Fina Sheffield United. De gjorde en bra insats här, tycker jag. Men det är ju intressant. Fast de förlorade med 3-0. Jag tycker att de var en jämn match där mot Wolves. Ja, de inledde ju riktigt bra. Det var ju nära 1-0 också. Ta ledningen och borta mot Wolves, var det, va? I cupen. Så det var ju... Ja. Nej, men det är ju intressant med... Alltså, Sheffield United är ju, om man ser till tipset innan här, ett tippat topplag i Championship. Alltså, det ser man på oddsen. Och det är ju även för oss då. Vi har ju gillat Sheffield United sett till materialet och... Men de inledde säsongen väldigt knackigt. Nu är de på gång, säger folk. Man säger att de är på gång nu. Fyra raka vinster i ligan, bland annat mot Fulham borta. Men vi kan väl kort också, Robin Olsens karriär i klubblag fortsätter vara väldigt, väldigt udda. Han kommer ju nog inte komma tillbaka till Sheffield Uniteds startelva. Utan det snackas om en utlåning här till... Du vet, de här Premier League-lagen som behöver ha en tredje målvakt på bänken under en lånesession liksom. Han var ju Everton där och göttade sig lite. Ja, nu är han på gång till Villa, snackas de här. Ja. De har fått någon... De behöver akut en målvakt. Och det är klart att det är bättre att sitta på bänken i Villa än Sheffield United, om man säger så. Men sen måste vi lyfta lite hatten av för denna sköna Wayne Rooney, alltså. Ja, men jag insåg nu, giganten, det är det United behöver. De behöver ta tillbaka Wayne Rooney på, de tar in honom som tränare helt enkelt. Här har du en gubbe som uppenbarligen kan få igång ett lag och hålla moralen uppe även när det blåser. Det vore så jävla stort att han... Jag tycker det är lite drastiskt att säga att han uppenbarligen liksom kan göra såna här grejer liksom. Här har de får liksom där har du, de bara pissar på Derby hela säsongen här. Ger dem 20-30 minuspoäng och de tog alltså 3 raka vinster och sen 2-2 borta mot Reading när den var bättre. Torsk mot jag tycker bara hålla uppe den ångan i en sån trupp. Alltså, liksom. Alltså även om det är på något sätt svårt att fixa kontraktet så jag har fått, alltså efter jag såg en intervju med Wayne Rooney, han är blytung, alltså vilken gubbe, alltså fy fan, alltså jag smygföljer här Derby, och jag tror inte att den här matchen är sett hur Derby har sett ut, alltså de är mycket svåra att slå, alltså. Så att det här, och det är hemmaplan.
Jag funderar om det är något fel på de här startoddsen. För här står startodds 2.35 på Derby. Liksom. Det kan, det är det någon svenska spel alltså. som har... Ja, man har event på oddsen känns det som. På... Det varit upp, de är tvärtom. De är upp och ner liksom. Ja. Mm. Ja, men jag tänker direkt kryss 2 här. Just för att Derby är så pass tajta ändå. Ja, men jag håller med. Kryss 2 känns väl ändå... Men ja, kryss 2 bör, alltså det är ju svårt än en gång va, det är ju på lördag som sagt det avgörs, men nu så här kryss 2 tycker väl jag, Sheffield United är ju fina, jag tror ju att de kommer klättra och peta ner. Nej. Nu säger inte Huddersfield kanske. Ja. Jag vet inte vad ni har glömt Luton lite här om det här med playoffplatser och ja, Luton. Luton, jag scrollade i tabellen så jag fick liksom ont i fingret när jag scrollade ner till 16. Ja, jag tittar på det faktiskt och det är ungefär en väntad säsong från Lutons del. De ska vara mitten nedre halvan. Men de har ju tre hängmatcher, utan vinner de tre, då är de ju uppe på nästan playoffplats. Ja, de har 22 matcher. Det där är så klassiskt när man tror att man ska vinna alla tre stycken hängmatcher. Vinner vi de tre? Vinner ni alla matcher som är kvar, då är det fan med, då är ni där uppe alltså. Det, hur många matcher är kvar? Det är 24 matcher kvar i ligan. Vinner de? Det är 72 poäng bara där liksom. Det går raka vägen. Glöm Luton, kryss 2, match nummer 8, Middlesbrough Reading. Här spikar vi va? Här har vi alltså ett av ligans mest formstarka. 16 poäng på sina 6 senaste. Gamla Sheffield United. Chris Wilder, ja, Chris Wilder har ju gjort underverk med det här laget. Alltså, om man säger så, han klev in i november kommer va? Faktiskt. Och dessutom hämtar de in nu han från Arsenal. Den här ynglingen på mitten. Mm. Kändes skumt att värva in honom så här nu. Att Arsenal släppte honom mitt under... Vad heter han, den här? Balogun, ja. Ja, precis. Ja. Nej, men jag tror... De har även tagit in Aaron Connolly från Brighton. Ja, också jäkligt fint nyförvärv alltså. Mm. Ja, men de, det är ju uppenbart att de går för att gå upp i Premier League här nu, slutspurten. De jäkla fin spik här. Detta odugliga Reading fick stryk med 7-0 nu på hemmaplan mot Fulham. Andra gången som Fulham vinner med 7-0 på bortaplan. Det ska inte vara möjligt. Att... Andy Carroll, ja! Andy Carroll gjorde två sådana supermål. Båda blev underkända. En bicykleta och ett superskott. Har du sett det, Megan? Nej, jag som skickade till dig. Ja, det var du som skickade till mig, precis så var det. Fy fan! Han har den, vet du. Båda var ju korrekta. Det var ju korrekta offsides, ja, men båda var ju med små marginaler. Ja. Det kan aldrig ha hänt i världshistorien typ att någon, alltså två såna, bara så två såna drömmål liksom, att göra två såna drömmål. Och offsiden påverkar inte själva målen. Nej. Det är ju inte så att liksom, han kommer ju från offside i bägge lägena. Den stora, han har ju kropp ungefär, han är väl ungefär i din storlek, Bengan. Att du ska ge dig upp och ge dig på en sån bissa, det finns inte i min tanke. Ja, men även det andra, men du vet, det andra målet, det påminner mig lite om när han var i sin toppform. Liksom. Ja, precis. När han tryckte ju förbi och sen har han den här vänstersläggan som är brutal liksom. Han tar så ner den på bröstet, drar en volley i krysset liksom. Mm. Ja, det är vackert. Vi kan också tillägga med Reading här. De åkte alltså ur FA-kuppen mot Kidderminster från division 6. Och då ställer man upp med ett helt okej lag. Det är brutalt. Nej, det blev jobbigt alltså. Nej, det är spika och gå vidare nu bara. Ja, jag tror vi får spika Boro här på den här lilla kupongen i alla fall. Ja. Och Reading kan ju vara ett av de lagen som är i risk. Eller det är väl det. Ja, särskilt för när man fick ju minuspoäng också. Vilket gör att de ligger riktigt risigt till nu. De ligger precis över nedflyttningsstrecket. Jajamensan. Och match med 9, Millwall Nottingham. Fina Nottingham slog ut Arsenal ur FA-cupen. Mattias Liss får inte ytterligare en titel. Ja, grej. Grabban kom in där, byttes in och avgjorde enkelt mot Gunners. Mm. Millwall borta.
Men det här blir något annat det. Det här är väl också en sån här match. Man kan tänka sig att det blir liksom någon slags något Hawaii-spel om målkavalkad och så. Att det här kommer bli jämnt och en riktigt klassisk championship-match känns det som. Ja, tajt här. Alltså, Nottingham är ju även Millwall alltså. Men jag vet inte vad ni har för markeringar kvar här nu. Alltså, men... Vi har ju en hel kvar faktiskt. Jag har nästan så att jag är sugen på att slänga in det här. Ja, det tycker jag. Den här är rätt så omöjlig att tippa faktiskt. Det tycker jag. Den går precis åt alla hållar kanter. Ja, ja precis. Det är ju det är också sådär match som ska något av lagen ha chansen att haka på topplagen så är det vinst som gäller. Och men det känns som att det bara kommer vara en sån lite krigarmatch på något sätt. Millwall var ett lag som vi gick rätt hårt på i lördags va? Borta mot Bristol City. Och ledde med 1-0, ledde med 2-1, var det bättre laget. Men på något jävla vänster så lyckades de. Ja, det var Andreas Weimann i heter han Andreas? Ja, Weimann i alla fall i Bristol City gjorde ju ett hattrick. Två mål i slutet där, vände hela skiten. Men hemmaplan är ju Millwalls starka sida på den, det har det alltid varit. Så... Nej, men det är klart att här kunde man också gå om man vill gambla spikryss. Men jag känner väl att den helgardering gör sig bra här. Ja. Gott. Och sen har vi det här fina Fulham, match med 10 Fulham mot Bristol City. N22. Är det här en 12-rätters kupong eller vad sker? Har man någonsin, alltså jag tror aldrig jag har sett ett så lågt odds i The Championship som N22. Nej, inte innan de sista rundorna i alla fall liksom. Nej. Så det är extremt lågt. Men det är ju inte helt ologiskt att det pressas ner så här hårt också nu. Alltså Fulham kanske inte de har ju tappat poäng och kryssat och förlorat en del, men deras toppar är ju mördande hög nivå för Championship. Alltså det är ett bra lag med en bra tränare. Det känns bara som att nu här med drygt 20 matcher kvar, känslan är väl att Fulham kommer att vara definitivt ett av de två lagen. Jag tycker att lagen runt omkring kommer inte upp i samma nivå som Fulham. Nej. Det känns som ett sånt här spel, alltså jag är nästan man vill kolla odds på att spelaren bara går rakt upp. Det kanske inte är så höga odds på det, men det skulle förvåna mig extremt mycket för de är ligans bästa lag. Ja, när de mötte Reading borta, jag har aldrig sett ett sånt högt XG heller. Mitt XG här är 5.35 på Fulham. Kanske finns andra sajter som annat, men 5.35 i XG i en bortamatch. Det har jag aldrig sett något liknande. Alltså. Utan röda kort? Ja. Det är otroligt. Ja, i Championship är det säkert rekord. Reading har en 0-11 på här. Det är väl sjukt. Det är också inte så bra heller. Här tycker jag ju vi ska spika Fulham såklart. Men jag kan ju tänka mig sen när man väl sitter där på lördag och Fulham sträckas 88% att man ändå kanske vill få med någon gardering i den här matchen. Det är ändå jag är inte helt säker på att de kommer sträckas 88% heller. Jag vet inte. Det kanske räcker med... Alltså, är det runt 80 så känns det ändå som en stabil spik att göra till en 12-rätter. Liksom. Ja, men runt 80. Ja, absolut. Men jag tänker om det blir ännu mera. Man får ju ändå ha med sig att Fulham innan den här 7-matchen hade 5 raka ligan utan vinst. Så... Det är aldrig bara att gå ut och hämta, utan man måste ju ändå göra det på plan också. Så är det. Sen är ju faktum att de matcherna så vann de väl expected goals i alla matcher i princip. Ja, inte mot Preston borta verkar som. Annars hade de vunnit i alla tiden. Ja. De vann faktiskt mot Luton borta. Jo, men det spelar ju ingen roll. Va? Nej, men jag menar, alltså, om man kollar statistik så att de inte har vunnit 5 matcher betyder inte att de har inte varit bättre laget. Så menar jag bara. Nej, men det förstår vi ju att de ofta är bättre laget. Men någonstans så håller jag med Dyban här att... Det är inte så lätt att vinna matcher. Punkt slut. Nej, precis. Och är det en 82% så blir man ju alltid glad när man skälper en sån. Även om i det här fallet... Jag hade ju inte, man hade inte hoppat på en 22 i odds i alla fall, så kan man ju säga. Nej, precis. Nej. Och match med 11, Peterborough Coventry. Ferguson. Sonen, coachen.
Peterborough Coventry. Kan man ens tippa den här matchen eller? Utan att ha hjälp av Watson. Kan man ens liksom, vadå? Det här Coventry, de har dalat nu efter en succéstart. Ja. Gyökeres som var med i skytteligan har tappat. Bänkad. Bänkad och så nu, ja, precis. Ja, de fick ändå vinna FA-cupen här mot Derby, som sagt. Ja. Och hemma är de bra alltså. Bortaplan. Då får man dra öronen åt sig. Peterborough är ju inte jättebra, men de har tagit 16 av sina 19 poäng här hemma. Det är här det händer, om det ska hända någonting för Peterborough. Så jag är väl inne på att det inte blir bara att hämta poäng här för Coventry i alla fall. Nej. Utan här är jättesvår match. Jag hade ju velat hela, men annars går jag på ett kryss här nu. Ja, vi gör så. Vi är så hårda att vi tar bort Coventry här också. Ja, visst. Ja. Man åker inte till Peterborough och hämtar tre pinnar. Det gör man. Jag gillar lite Coventry dock. Alltså, ja. Det var väl de du skälpte mig med sist liksom. Det stod 1-0 och du började tugga att det är slakt. Och vi spelade lite grann, gjorde ju iskall match. De vann ju cupen här mot Bristol Rovers. Och här matchen dess så vann de mot Millwall rättvist 2-1. Var det inte mot Derby och så här, de mötte 1-0? Du menar Coventry var det vann med 1-0? Precis. Och hemmamatchen innan dess mötte de Barnsley hemma 0-0. Peterborough mycket bättre. Innan dess, Fulham hemma. Helt jämn match. Torsk 1-0 mot Fulham. Helt jämn match. Men jag går på er linje. Ett kryss. Vi gör så. Och sen så tar vi... vi sparar spikarna till match med 13 här i ettan. Match med 12. Preston Birmingham. Ja, Birmingham. Dini. Det har inte blivit någon Dini-effekt, kan man inte säga, Dybana. Nej, det har väl inte det. Han har inte fått igång det här laget. Har inte blivit den här... Alltså Birmingham är katastrof just nu, är de inte? Ja, de är det. Och kan man inte bara gå emot det här med att spika Preston? Jag tycker också Preston kan vara helt okej att spika. För hemma har de gjort flera bra... Preston är inte dåliga, alltså sina bästa stunder är de riktigt bra. Då är de ett topp 6. Har vi någon info varför knackar så mycket för Birmingham? För de hade en period där de spelade bra fotboll och så vidare. Men de kan hålla ihop det med truppen. Alltså. Nej. Först och främst, Championship är ju jämn liga liksom. Men sen tror jag över tid är det kvaliteten i trupperna. Och Birmingham har tyvärr inte den kvaliteten. De har gjort en rotation på x antal spelare. Fått in då en gubbe som Dini bland annat, som ska vara med och lyfta det här. Han kommer från Premier League. Men det är ju uppenbart att det inte alltid blir den effekten när man går neråt i karriären motivationsmässigt, och man skriver på ett kontrakt och sen hoppas man få glädjen tillbaka, och det verkar Dini inte ha fått efter sin resa i Watford. Och sen har de massa andra spelare som är inte tillräckligt bra helt enkelt, utan bra nog att hålla sig kvar men inte tillräckligt bra för att utan de får fokusera Till nästa säsong här, va? Det är bara att spela av. Lite otur senast dock mot QPR hemma. Där var de ju lite bättre faktiskt än det motståndet. Ja, nu snackar vi. Nu är det mycket. Jo, men QPR här, alltså, är ju ungefär i samma kategori, va? Fast de har haft lite mer tur och stolpe in, va? Så att det är klart att det är två jämna lag då. Och det är de matcherna Birmingham kan ta poäng i, va? Men de möter riktiga hårdhutade lag som Preston, va? Då Ja. Vi får se här vad Preston landar i, men nu i dagsläget så känns det som en vettig spik i alla fall. Det var häftigt. Det var något sånt super solomål som vi gjorde igen här. Vem var det som gjorde det? Jag kommer inte ihåg ens nu längre. I QPR, men vi är grymma här. Vi lyckas vinna matcher på 95:e minuten när vi varit sämre i laget, och
Det är sådana här superprestationer. Det är bra stämning i omklädningsrummet och... Vi snackar som gigant. Bra stämning. Ja men jag vill ju komma in på matchen med 13. Det är som en övergång här. Nu när ni tackar ner då. Jag säger bara så här, alltså, hemma här mot VBA liksom. Det är liksom det här. Okej, vi jag kan gå med på att vi inte spikar ettan, men vi kan ju säga ett kryss så kan vi vara klara, eller? Nej, men vänta lite nu. Dybban sa någonting som jag tyckte var intressant. Att du börjar som giganten. Skillnaden Dybban är ju att i gigantens Newcastle är det ju harmoni. I QPR, det är ju bara ett sunkigt lag. Här står det startas 2.59 på att det går ner till 2.14. Det är ju chockerande i sådana fall. Ja, men det är väl lite konstigt att VBA ska stå i 2.14 i en sån här match. Alltså det är ändå, jag tycker alltså, att det är lite lågt kanske. Ja. VBA har ju inte varit särskilt bra här nu i många omgångar. Alltså, de hade ju greppet ihop med Bournemouth och Fulham länge alltså. Mm. Sen kanske de tippar då, oddsen är väl satta utifrån vad man har trott från start då liksom, men här har ju QPR överraskat positivt och VBA har dalat lite. Ja, jag skulle vilja ha hel här om det är möjligt alltså, men vi har två streck här har vi så kvar. Det blir gubbe. Ja, blir gubbe. Okej. De har ju fortsatt, VBA har ju också fortsatt Johnston och första målsen och Movat är avstängd. Och sen fick de Kipré utvisad också mot Brighton i FA-cupen. Sen också det var roligt här, gubbe i första, gubbe i sista. Det var snyggt alltså. Ja. Fick vi in två gubbar och två spikris där. Mm. Ja, men det är en trevlig kupong det här. Och ja, vi får ju följa upp det här såklart. Och, det kommer ju komma mer information. Vi får hoppas att det inte blir några inställda matcher och så vidare heller. Och men det är ju mycket, som vanligt så är det ju extremt mycket information som kommer sent och det är streamen lördagar klockan 14 som gäller. Såklart twitch.tv/thegamblingcabin, för att nu när kupongerna kommer ut även det är så inte till spelschema, det har varit corona lite överallt. Det blir väldigt mycket att få fram information också, inte alltid helt lätt. Utan det gäller att vara med på det när det kommer och så vidare. Så att vi måste invänta så länge som möjligt som vanligt. Ska vi summera? Vem vill ta initiativet här? Ja, men alltså match nummer 4. Du nämnde förut 12 rätter. Jag skulle nästan säga 11 rätters, om man tycker att Fulham är så stenklar som Newcastle. Bomb etta på St. James Park på lördag. Vilket party det blir. Är det klockan 16 matchen också? Oh, fy fan, vilken glädje i streamen. Alltså, vilken party. Vad jag ska lägga upp inför den. Fy fan, vad fint alltså. Ja, men den är ju bomb då. Och sen så kör jag hårt på kryss 2:an i match nummer 3. Wolves 15. Det får bli mina idéer. Vilken otrolig glädje det är med 12 matcher klockan 16 än 18.30. Finns det något så, eller? Jag har aldrig sett något vackrare. Fy fasen vad vackert. Det är alltså Villa United 18.30, resten är 16. Det här är en klassisk kupong med jackpot och den grejen. Den här lördagen, jag har varit lite krassig. Jag har åkt på covid själv, så att här har man sett fram emot hela veckan. Lördagen kommer bli något helt otroligt med riktig mys hemma i soffan här. Och tänk! 12 matcher! Klockan, inte de här utspridda larvet längre, utan verkligen, verkligen en klassisk kupong. Dybban? Ja, min spik är Middlesbrough hemma mot usla Reading. Kalabalik och Reading just nu, och Middlesbrough är riktigt, riktigt bra formstark. De är nog mest formstark i hela ligan. Stabil etta. Jag försöker hitta en skräll här. Det är svårt så här på förhand. Jag går faktiskt på i match nummer 2. Burnley måste ta sig samman här nu, och hemma så har de gjort flera bra insatser. Chris Wood borta, och det gör bara att laget de bara samlar sig här nu när stjärnan försvinner och binder ihop det här. Kone borta också tyvärr, men Leicester jättemånga borta, de har 14-15 spelare. Hoppas på ettan där, att den kan bli lågsträckad också. Ja, men jag säger väl något slags
Ett bra drag är Villa. Jag tycker att, jag tror att de kommer kunna vara minst lika bra som United i den där matchen. Och känns som ett bra drag. Och som spik. Ja, men jag smäller väl till med det här spikkrysset vi snackade om. Huddersfield Swansea. Bollinnehavarnas kamp. Nu har inte Huddersfield varit så riktigt längre. Men vi säger det här. Det blir mittfältsfotboll i 90 minuter. Det tickar 0-0. Vi har nästan glömt bort den här matchen. 0-0 fulltime. Spikkryss. Vackert. Underbart. Och så säger vi helt enkelt att alla får ha en trevlig avslutning på veckan. Så ses vi på streamen på lördag. Låter bra. Kärlek allihopa. Ha det gött. Ha det gott. Hej.